Så blev det alltså en melodifestival till för min del. Så det var mitt bidrag nummer 8. Jag hade varit med i Brabain och så tävlat några år. Så var det dags för mig att hoppa vidare i livet och i karriären. Och ta steget ut och åka ut på lite världsturnéer och lite roliga grejer. Utanför rikets gränser. Jag hoppade med i en discogrupp som heter Alcazar. Och vi hamnade i melodifestivalen med en låt som jag tänkte att vi skulle köra här ikväll. Jag var livrädd. Det var ju första gången jag skulle dansa något annat än höger-vänster så här. Men det gick ganska bra. Men låten tänkte jag vi skulle köra här. Och den heter Not a Sinner, Nor a Saint. Not a sinner, not a saint.